Hallå! Idag så ska vi dyka. Oroa dig inte, det är inte någon lång film eller något liknande. Bara om jag ser någonting spännande. Så vi får se. Jag är vid boen, är där. Och här ute bakom mig, någonstans sägs det att altare, en gammal engelsk brigg, har förlist. För att man eldade uppe på Bålabacken som ligger här uppe bakom mig. Detta var på 1600-talet och det gjorde man för att fartyg skulle tro att det var en fyr och så seglade de närmare de här reven som är här ute och förliste. Så mordisk var man på 1600-talet. Men saken med altare är att det ska finnas 2 ton silver enligt myten, legenden, sägen. Kanske hittar vi det. Man vet aldrig. Troligen inte. Men häng med. Så, upp igen. Det var kallt. Mycket, mycket, mycket kallt. Det är nästan som man funderar på att bli en cocktaildykare. Alltså en dykare som endast dyker när det är varmt. Det var inte så mycket att se. Jag var en bra bit ut ändå. Men
Det är ganska grunt, inte mer än 8 meter här enligt sjökortet. Jag fick upp med ett 7,7 meter som mest, så det kan väl kanske stämma. Sjökorten är inte helt exakta alltid. Tänkte visa vad jag hittade för någonting. Inte jättemycket spännande, men en del. Ska vi se. En stycke lina med en massa fina krokar. Det är någon form av fiskeredskap. Ni som vet vad det är för någonting får gärna se till. Någon stålpryl, två fiskedrag och en stycke slang. Det var allt. Väldigt lång lina, jag tog bara en del av det. Jag skulle säga det också, anledningen till att jag är så anti såna här fiskelinor och så, det är att de är tillverkade av extremt, extremt tåligt material. Och de kommer aldrig att försvinna. Men de fortsätter göra skada. De kan fånga levande saker som dör en långsam, långsam död. Så se till att plocka upp all er fiskeutrustning efter er. Speciellt garn kan vara extremt farligt. Speciellt för dykare. Det roliga med just boön som vi har här bakom mig. Där, det är att det är en liten gångbro över där. Och sen så kan man komma in i den lilla hamnen om man har en liten bo. När jag kom tillbaka utifrån Östersjön. Då är det fruktansvärt sug in i mellan gångbron där. Så det blev lite som driftdiving. Det var ganska roligt. Man fick ju simma emot där för man kom ju på fel sida. Eftersom jag inte vill gå upp bakom mig där finns bommar och sånt. Men mycket trevlig dykplats. Jag önskar bara att det hade varit så mycket varmare för då hade man kunnat vara i längre. Torrhandskar är ett måste. Mina händer är blåa. Så tack för att du tittade. Gilla gärna. Hej hej.